Hej, hur går det? Ja, ganska bra. Ligger ni lika i matchen eller? Nej. Kom åt ett lag så att du bara gör så bra man kan. Man ska tänka match eller? Man ska göra alla lag så bra man kan. Men jag låg ju med 6 lag i åtta. Ja. När jag lyckades göra ett par och han gjorde en trick. Okej. Okay. Nu är det bara 3 så. Ja, bra. Det är bara att fortsätta köra. Absolut. Lycka till då. Jag fick han var lite handikapp, han är 97. Ja, härligt. Hej. Hej. Öntäckspelaren. Lite kort va? Ja, det har varit bra. En socket i bunkern. Liksom. Mamma han är med juniorlitlaget. Snyggt. Bra Vilén. Ja. Ja, Vincent. Snyggt. Det är ingenting jag måste göra. Snyggt. Kalle. Ja. Bra putt! Thank you.
Ja. Ja, killar, kom här då. Får vi intervjua er. Då ska vi höra. Vi börjar med Nils. Hur har det gått? Nej, inte bra. Inte bra, Nej, men jag vann ändå. Du vann ändå? Hur många slag? Ja, hoppas under 100 i alla fall. Hur många slag vann du med då? Ja, vad kan jag vunna med? 8. Mot Viktor? Jo, det gick åt helvete. Nej, inte sådana ord i kameran, eller? Det gick åt pipsvängen. Ja, det går bra. Hur gick den här matchen då? Det gick väldigt dåligt. För? Mig. Och gick det för farbror? Dåligt. Men vem vann då? Jag. Med? 8. 8 slag. Har det varit kul, grabbar? Nej. Det är ju returmatch i Hudik nästa onsdag. Ja. Blir det hårdare då, Kalle? Mm. Bra. Bra jobbat, grabbar. Hej.